Vi ska fortsätta med sport och framgångsrika svenskar. Det handlar om e-sport där Sverige helt dominerade världsmästerskapen i dataspelet Quake. Idag kom de hem, världsmästaren och tvåan i dataspelet Quake. Det var i Dallas på QuakeCon, natten till söndagen som det avgjordes. Och det var första gången någonsin som spelare tävlade i alla fyra Quake-spelen på en gång. Och Johan Kvick från Norrköping, som blev världsmästare i Quake 4 förra året, vann hela tävlingen. Och vinstpengarna, $20,000. Det var en väldigt hård final. Jag fick spela mot en av mina bästa vänner. Då. Hur känns det att vara världsmästare? Det känns väl underbart. Det är väl en dröm man har haft sedan liten när man började spela. Då. Började spela Quake 1 då när jag var 10 år. Så nu har jag spelat i 13 år. Då. Och det gick riktigt bra för Sverige. Både första plats, andra plats och fjärde plats togs hem av svenskar. Och Magnus Olsson som kom tvåa och som tidigare spelat i samma lag som Johan Kvick var nöjd. Jag är glad att det var min kompis som vann turneringen då, så vi fick svepa den tillsammans och vara på scen tillsammans. Hur känns det att spela mot Johan? Ja, vi har spelat med varandra så mycket så det, vi vet vad vi förväntar oss nu. Han är definitivt jobbigast att spela mot tycker jag. Och att svenskar är duktiga på dataspel är inget nytt. Sverige har varit världsledande inom e-sport ända sedan starten 1996. Sverige har alltid haft en bra infrastruktur gällande internet. Och det har gjort att det har varit bra möjligheter för de här e-sportarna att träna mot bra motstånd helt enkelt. Samtidigt så har många datorer hemma vilket möjliggör att fler kan utöva sporten. Men någon längre vila kommer inte världsmästaren och tvåan i Quake att få. Om 2 veckor bär det av till Toronto för ännu en tävling i Quake 4. Kommer du vinna? Jag hoppas det.